Han tar den på egen. Det är han som står för det här. Det här är lite på gränsen som sagt. Men det var ju på den, alltså, vi har ju en del levande fäbodare i Dalarna kvar. Det gick ju ut på förr i tiden att man skickade upp krypten. Kreaturen skulle upp på något berg. Ganska en utfäbo, han kan ligga flera mil, 3 mil kanske från hembygden. Över Stockholms igen, långt bort. För att man ville inte att djuren, alltså tamboskapen, skulle vara hemma och äta upp grödan som man behövde så väl själva. Och det var ju alltid någon som skulle ta hand om de här djuren. Ofta var det ju äldre folk och yngre också, men även drängar och pigor som hade som uppgift att ta hand om de här djuren. En som de skickade upp en sommar, han hette Gösta. Han var känd som en riktigt fruntlig marskal. Och det är klart, det kanske inte är så jävla roligt att hamna bland 40 jätter då istället. En hel sommar. Och det här kände ju husbonden till. Han tänkte, jag bäst att prata med Gösta lite grann. Det utspelas alltså i Djura, en av Leksands södra förorter, skulle man kunna säga. Björnbergs fäbod ligger 2,5 mil långt in i skogen. Va? Och han sa att jag skulle prata med om hur det är uppe på Budo, som det heter. Va? Ja, då är det så att nu börjar jag väg upp, sa Gösta. Och jag känner till dig och dina fruntimmers affärer. Men nu jävlar hamnar du bland de där getterna hela sommaren. Och skulle vi för nödigt åt det, då har vi en get som heter Greta. Alltså nu kommer den, så det är vare sig vi vill eller inte. Nu kommer inte urnamma, nu är ni här. Och men jag berättade för att hans son ska få höra det här. Det är viktigt att han får höra det. Och nej, för helvete, då getter hejer aldrig på. Så nödvändigt blir det aldrig, sa Gösta. Och det var det väg, 2,5 mil. Oröjd i terräng. Och det gick bra, gick väldigt bra i ett par veckor. Det gick riktigt bra. 10 dagar kanske gick bra. Sen började han på att titta mot Greta hållet. Han tyckte, fan, han ser så jävla tokig ut. Greta. Snygga ben. Han började på att fantisera Greta. Och rätt som det var några dagar senare, då möttes det du som är egentligen väldigt vackert. Va? Bakom en grå stuga i solnedgången. Alltihop gick skitbra. Men djupt inne i de mörka skogarna, där finns en pippefögel som heter lavskrikan. De där är lite luriga, för att de ofta de kan böka ner sig ur den mossan. Så man ser ingenting annat än mossan. Men om man kommer nära dem och ut och går, det här är bara mossa. Då flaxar upp mitt framför. Nu flaxar upp mitt framför Greta. Och hon blev ju fruktansvärt rädd. Fick kramp på något vis. Knep ihop och kring, om man säger så. Och just han satt ju fast som i ett skruvstäd. Här hjälpte en tur han rök och drog han kommit undan. Och getter är ju fina trevliga djur, de påminner mycket om människor, rent mentalt. Det vet ni själva, blir man riktigt jävla rädd, då vill man hem. Nu vill jag Greta hem. Vi har en 2,5 mil oröjd terräng och det går en jävlar annan. Boppli boppli bopp över stopp och stäng. Boppli boppli bopp. Och det var ju besvärligt för Gösta på knäna. Han kunde ju ta ut fulla kriver och man korta korta. Boppli boppli. Och det finns ju naturliga handtag på get och hålla sig. Så det hade jag lärat vad det var. Och samtidigt när jag gör av i byn, Carlsson, det här är sant alltså, utanför Carlsson, där står bänken, står kvar än idag, sitter det 2 äldre gentlemän, rökandes pipa, pratandes om flydda tider, inte ett ont anande. Det första de förnimmer, det är ett stort dammål som tonar upp så längst bort i byn. Man tänker, vad fan är så då? Och så får de höra poppoli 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 närmare och närmare poppoli poppoli poppoli. Sen får de då se detta ekipage! Detta ekipage passera på låg höjd utifrån Hörava. Och försvinner bort bland mjölkarna längs till byn. Och när dammet så sakta lägger sig över hembygden, så säger den lilla gubben då, efter att ha sett detta skådespel, så säger han,
Ja, fy fan, då är pipa då. Fy fan, dagens ungdom. Inga pengar har de, men moped, jag ska de ha. Här kommer en låt efter Gustav Fröding och